Ja, de har verkligen pangat in en riktig hit. London Beat, etta på Örsunds topp 20-lista med I've been thinking about you. Klockan har blivit 15.32. Lyssna till Radio Sund, Per Bengtsson i studion. Det är dags för oss att ta en titt på de internationella topplistorna och se vilka plattor det är som slår ut i stora, vida världen. Och Englandslistan har ju tyvärr inte aktuell den här veckan, så den får vi hoppa över istället. Ska vi ta Kanadas topp 5-lista och börja med att titta på den. Fast nummer 5 i Kanada, där finner vi Go West med King of Wishful Thinking. 4 i Kanada MC Hammer med nya singelplattan i USA som heter Have You Seen Her. Mariah Carey Vision of Love, placering nummer 3 i Kanada. Poison Leo på placering nummer 2 med Unskinny Bop. Och etta i Kanada, Wilson Phillips med Release Me. Västtysklands topp 5-lista, placering nummer 5 är det för Matthias Reim. Ich hab geträumt von dir, placering nummer 5 alltså i Västtyskland. Snap och Kukops ligger på placering nummer 4. Och Matthias Reim med Verdammt, ich liebe dich ligger på placering nummer 3 i Västtyskland. MC Hammer, You Can't Touch This 2 och nyheter i Västtyskland. Eddie and I tillsammans med Susanne Vega i Tom's Dinner. Hollands topp 5-lista, placering nummer 5 i Holland hittar vi Bryan Adams med Summer of 69. En gammal platta som är framplockad igen. Sen är Corey Cornings med Moj Vasti Kid, om det nu uttalas på det här sättet. Placering nummer 4 i Holland alltså. 3 i MC Hammer med You Can't Touch This DNA. Susanne Vega, Tom Stiner 2 och 1 i Holland. London Beat och I've Been Thinking About You. Australien. Topp 5-listan i Australien ser ut som följer. Placering nummer 5 för Jimmy Barnes med Lay Down Your Guns. 4 är Maxi Priest med Close To You. Och 3 i Australien är Concrete Blonde med Joey. 2 i Australien, Faith No More med Epic. Och ny etta i Australien är John Bon Jovi med Blaze of Glory. Sen har vi då USAs topp 10-lista. Placering nummer 10 i USA. Där finner vi Poison med Unskinny Bop. MC Hammer, Have You Seen Her? Placering nummer 9. Och 8 är George Michael med Praying For Time. Phil Collins, Something Happened On The Way To Heaven. Placering nummer 7 i USA. Och 6 är Prince med Thieves In The Temple. Maxi Priest, Close To You, 5. Och 4 är Nelson med Love And Affection. Belle, Biv, DeVoe och Doomy. Placering nummer 3 i USA. Och John Bon Jovi, Blaze Of Glory är 2. 1 i USA för andra veckan i rad. Det är den här plattan med Wilson Phillips, Release Me. I know that it's time for a change. But when that change comes, will it still feel the same? How many times have I tried to turn this love? Wilson Phillips toppar topplistorna både i Kanada och i USA med den här plattan Release Me på Öresund. Klockan 21 minuter i 16 och vi kan väl ta och snabbt gå igenom LP Top 10-listan ifrån Öresund också och tala vilka LP-listor som LP-plattor som säljer bra här i Nordvästra. Under listan hittar vi på nummer 15 Gary Moore och LPN Still Got The Blues. Nummer 14 för UB40 med Labour of Love. 13 är det för Jerry Williams med Live på Börsen LPN. New Kids on the Block och Step by Step ligger på placering nummer 12 och 11. Där hittar vi Doo Doo and the Doo Doos tredje LP-platta nummer 3. LP Top 10-listan sedan då. Placering nummer 10 är det för nykomlingen Niklas Strömstedt med LPN Om. Kvar på nummer 9 hittar vi Alana Miles och LPN Alana Miles. Och det är den plattan som har legat längst på topplistan för den här åren, 20 veckor. Thomas Ledin ligger kvar på nummer 8 med ett samlingsalbum 1990 och nykomling på nummer 7 George Michael med hans nya LP-platta Listen Without Prejudice. Från 4 till nummer 6 gick Prince med LPN Graffiti Bridge. Till 10 klättrade från 6 till nummer 5 med LPN till 10. Mariah Carey och LPN Mariah Carey går upp en placering också till nummer 4. Hanne Boel ligger kvar på placering nummer 3 med LPN Dark Passion. Kvar på nummer 2 ligger LPN Blaze of Glory och du vet eller de flesta att det rör sig om John Bon Jovi. Och kvar på nummer 1 är soundtracket till Pretty Woman och där ligger de kvar för femte veckan i rad. Och då vet ni vilka LP-plattor som säljer här runt omkring i Nordvästskåne också.
Det är dags för oss att börja bjuda på en del bubblar under topplistan den här veckan. Och en av bubblarna, det är den här plattan med Adventures of Stevie V. Kanske ska det då äntligen lossna för den här plattan som jag personligen tycker är ganska svår. Det rör sig om Dirty Cash. Fram Adventures of Stevie V och en av bubblarna under topp 20-listan den här veckan, det rör sig om Dirty Cash. Fler bubblar, DNA och tillsammans med Susanne Vega går ju väldigt bra på de internationella topplistorna och bubblar under topp 20-listan den här veckan också. Tom Steiner. DNA tillsammans med Susanne Vega i Tom's Diner, en av bubblarna under topp 20-listan den här veckan. 15.48, radiosyn lyssnar på ditt val av kanal. Det är dags för oss att avbjuda på ytterligare en bubblan. Thomas Ledin har släppt en ny stark singelplatta som ni säkerligen har hört en hel del av. En del av mitt hjärta bubblar under topp 20.